وبيف 6 مسكن بس هم لوغاريتمن اف 2 سنت ادار من لوغاريتمن اف ديو skulle berätta lite igen för att påminna er att om vi har 10 upphöjt till x är lika med y om och endast om x är lika med log av y så har vi log av 1000 nu. Och men om vi har 1000 där och vi har basen, 10 basen, det måste vara upphöjt till 3. Så vår x, nej, förlåt. Vår x egentligen är 3. Så den här är 3. Det är samma princip när vi har 10 upphöjt till 1 är lika med 10. Så har vi log av 10. Vår x igen, den här gången, är 1. Inte igen. Vår x den här gången är 1. Så har vi 1 där. Så vi har log av 1000 är 3. Addera med 1. Lika med 4.